pluggen. Hej! Det här är Emmet. Det här är Lovisa. Ja, och vi ska en blogg. Och liksom, ni vill verkligen kolla på den för vi är så jävla snygga. Kolla. För vi har status. Ja, och så här, jag åkte buss jättelänge. Så här, för jag skulle ta mig hem från ställe. Och liksom, då sa vi blir min gubbe som en slags svett. Och liksom, jag bara, och så han bara, frågade var det bodde. Jag bara, jag bott 3 minuter för Umeå, men liksom, det gör jag inte liksom. För liksom, det är så där. Ja, och så här, och så han bara, ja, för jag bor 3 minuter för Umeå. Men liksom, jag vill inte vara med han. Och liksom, och gud, jag babblar här så här. Ja, men jag vill inte vara med han, fast jag är svett. Och liksom, jag bara, stay away from me. Liksom, hallå. Liksom, jag vill inte vara med dig, hallå. Typ där. Sen, då gick det av en sån andra, så då kunde jag ta den släts. Och liksom, då satt jag där och bara, gud vad tråkigt det är. Och så började jag liksom smida Lovisa. Ja, och jag ringde Lovisa. Och liksom, jag saknade henne jättemycket för jag hade inte träffat henne på flera dagar. Och liksom, utan henne då kunde inte jag liksom klara mig. Och liksom, det är så här att hon liksom är min bästa vän. Och hon fick ett halsband av mig idag. Kolla. Visst är det fint. Jag äger på det här halsbandet alltså. Men liksom jag är så jävla sexig alltså, ja, alltså Lisa, nu måste jag följa ner på köpa hår. Ja, för att pappret gyms inte snart. Nej, för liksom pappret måste finnas på platsen så det blir så jättesmörigt. Men liksom Lovisa har en större plats, men det är jag, kolla. Och liksom, jag behöver verkligen det. Men alltså, jag undrar om jag måste skaffa silikoninlägg för liksom, det som är väldigt viktigt. Så du är liksom, verkligen så här på stranden. och liksom, jag behöver verkligen det. För liksom, ingen kille vill ha mig utan bröst. Och liksom, ja, och jag har gjort det. Så jag behöver verkligen så här inlägg. Fan. Och Lovisa, sluta kittlas. Och så här, fortsätt följa vår blogg. För liksom, vi är så jävla coola. Alltså vi har status. Ja, liksom alla älskar oss. Speciellt med så här inlägg i BH:arna. Men liksom, Lovisa, vi måste köpa mer kläder också. För liksom, alla mina Oj, vänta, ursäkta, vad sa du? Jag klämmer upp mina bröst. Lovisa. Men så här, vi måste ha nya kläder. För liksom, allt sitter så konstigt, liksom, så gammalt. Vi måste ha nya modet. Det var sån här blommiga rosa trio från Gina. Alltså det är typ från Life. Ja, det är så sexigt. Och alla killar gillar sig som köper kläder därifrån. Men liksom, Lovisa, ska vi vilja klippa Barbie nu? Hej då pluggen. Puss och kram. Snart kommer ditt inlägg, hej då.